läget, Bagge? Det är bra. Hur är det här på slutedition? Laila som väsnas. Jag sitter i en jättefin intervju här. Vem hånglar med då? Jag måste skoja. Han sitter med Nick the Brick, heter han. Valgrain. Han kan slå genom karateslag så här 20 tegelstenar eller vad det var. Svartbälte. Ja. Hur viktigt är det att kunna arbeta i grupp? Ja, det är jätteviktigt. Kolla, vi är tre stycken och försöker jobba här i en jurygrupp, men det funkar inte. Ja, hur funkar det när ni bestämmer i juryn? Har ni vetoröster? Nej, men det är ju så att det är jag Andreas som gäller. Laila är väl med en slags bihang. Håll käften, jag hörde det där! Håll käften! Nej, men vet du vad det roligaste är? Att vi är lite oense nu om vissa saker. Faktiskt. Det är ganska kul. Vissa saker som Andreas säger förstår jag inte överhuvudtaget och likadant vissa saker som Laila säger fattar jag inte. Sen tycker jag om vissa grejer som både Laila och Andreas undrar om jag har fått en hjärnskakning eller någonting. Så det känns jättekul. Vad väntar i tredje momentet nu då för gänget som är kvar? Får jag hälsa till någon förresten efteråt? Ja. Ska jag hälsa till min mamma? Vad sa du? Tredje momentet? Tredje momentet? Imorgon? Nej, men då är det solosång. Igen. Måste kolla. Vad är det imorgon? Imorgon är solosång till band. Imorgon gäller att de visar att de är riktiga jävla artister, entertainers. Gör de inte det imorgon så ryker de. Ja, det ser vi fram emot. Det gör du? Ja. Ja, vad kul. Det gör jag också. Det ska bli jättekul. Vad drygt det här. Skoj. Tack. Annars då? Ja. Bilen går bra. Ja. Laila, vi väntar alla på dig här. Nej, jag gjorde ingen intervju. Det där var bara någonting mitt emellan.